Två män. En Minecraft server. MC från Greyboy.com. En fight. Vem är egentligen bäst på Minecraft? Det ska vi ta reda på i dagens video. Tja, Ri. Vad vill du med? Jag har en idé. Ja, vad är det nu då? Alltså, du har ju chattat. Ja? Vad är det? Jag har en idé, bara. Du har ju tjafsat så jävla länge om att du är bra på Minecraft och skit, eller ja, hur? Ja, det är jag. Det är du verkligen inte. Du är verkligen inte bra på Minecraft. Ska vi köra en vän, eller? Ja! Öppna Minecraft! Ja, okej! Okay. Ja, legit. Nu är det dags, nu är det dags att fuck, jag kommer wrecka dig. Jävla Ri. Jävlar. Jävlar vad det här jag väntar på detta. Varför är det bara... Säg inte så! Säg inte... Okej, vi kommer i alla fall idag, Matte. Ja. Vi kommer testa vem som är bäst på Minecraft. Det tycker jag låter som en bra idé. Grejen är att vi egentligen hade vi inte behövt göra detta för att jag är bättre än dig och det vet alla. Alltså det här är ju varför vi behöver göra det, för att du alltid ska hålla på så här. Jag kan säga så här, när jag var liten, eller ja, jag är fortfarande liten, men när jag var yngre så körde jag Minecraft Survival varje jävla dag. Men Matte, det du inte tänker på är att jag också gjorde det. När du körde Hunger Games Skywars, det där är för fan inte PvP. Jag körde Minecraft Survival Games. Gå in på servern. Ja, okej, vi kör NVN nu. NVN. Men du här, du har ju hacks på riktigt. Jag är Ja, yes! Ja! Yes! Hallå. Va? Du erkänner du har något hack nu, för jag kunde inte slå. Du nådde mig. Du har någon så här OP-ping eller någonting i så fall. Ja, jag kanske var i creative mode, men okej, men kan jag få en rank eller någonting? Alltså kan jag bara få nej, men alltså kan jag få creative? Alltså fattar du vad jag menar? Kan jag snälla bara få admin lite så jag kan bygga lite snälla? Okej. Kommer du ihåg när vi byggde ett hus i Minecraft en gång och du ville att jag skulle bygga en sån här en pool, en infinite water source, som du inte visste man gjorde, du vet. Och så blir du jättearg för att jag inte ville bygga den åt dig. Kommer du ihåg det? Vad gör du? Vad gör du, Matte? Jag ska vad bygga snälla. Nej, vad gör du? Vi ska bara vad gör du? Okej, grejen är, vi kommer köra tre olika games. Vad är det som står här? Har du skrivit detta? Nice, great. Grejen är, den som förlorar de här tre grejerna, den andra personen som vinner kommer kunna kontrollera den personens dator. Man har alltså en minut på sig att göra vad man vill på den andras dator om man vinner. Jag vet inte vad Matte kommer göra på min dator. Matte vet inte vad jag kommer göra på hans dator, men det kommer bli fuckat. Och det där var ett fint träd faktiskt, Matte. Jag kanske kan bli en bilder eller någonting. Ja, vill du bli bilder på min server? Jaha. Men du kan ju bli helper. Fan vad jag kommer inte hjälpa folk alltså. Jag gillar ju att hjälpa folk. Men det är fan ingen som bryr sig om mig längre. Jävlar, det här var... Jag blir faktiskt lite nervös på riktigt nu. Flintenstil! Nej, det där är noob-taktik. Nej, kör man Minecraft Survival Games så kör man. Ja, okej, fine. Okej, är du redo första? Jävlar. Ja, jag ska bara game. Okej, 3, 2, 1. Kör. Jag måste fixa min båge. Du är creative. Du är creative, jag träffar ju dig. Oh jävlar, därför, nej. Nej, du är ju i creative, ledigt. Nej, jag är inte det. Oh! Oj, jag träffar. Oj, du försökte få mig den här elden, va? Kan du sluta? Va, du vet ju inte ens vad jag är. Jag trodde du var, ledigt skulle vara. Sluta. Kan du bara sluta 3 sekunder? Sluta! Nej, va? Nej! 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 Varför är detta så jävla... Nej! Men sluta, det där är så jävla fuskigt. Jag är game mode zero. Ja. Ah. Ja, du var flagligt. Jag sluta. Men vi kör inte med båge, det är så jävla töntigt alltså. Åh nej, min bonuspappa ringer, han är jättearg. Jag låter för... Yes!
Jag vet att jag ska vara lite tystare. Förlåt, jag kommer skruva ner volymen. Min kompis Matti är här och han är jag tycker om att spela med honom. Ja. Han håller på att spela med mig på Minecraft. mc.greyboy.com. Men nice, Matte. Jag trodde du skulle vara bra. Du använder till och med ditt guldäpple. Jag kör inte seriöst. Ska jag köra seriöst den här gången? Ja, okej. 1-0 till mig alltså. Mm, ja, jag bryr mig inte. Okej, tepa här så får du dina grejer. TP Grey. Yes, jag känner. Är du redo? Ja. Jag har också sådana guld på den jävla krisen. Yes, yes, yes. Va, du dör. No. Oh, jag hade 10 HP. Du dör ju inte ens. Nej, men jag tog ett nice guldäpple. Tog du en enchantat guldäpple? Ja. Oh my god, vad du cheatar. Du cheatar ju, Matte. Nej, det var inte cheat. Det handlar om hur bra man är på Minecraft. Sen vet jag inte, sen får ju folk säga att man fuskar och inte. Men, Har vi börjat nu redan? Nej, men nu står det 1-1. Okej, okay. 1-1. Det står, just nu står det 1-1 eftersom att Matte fuskade. Okay. 3. 2-1, kör! Två. Kör! Nej, vänta! Okej, vänta, legit! Yes, ja! Jag vann den här rundan. Jag vann, alltså så här. Jag är bättre. Ska jag styra din dator nu? Matte, det här var ingen bra idé. Min pappa kommer bli jättearg. Jag kommer styra din dator nu. Så enkelt är det. Okej, hade du inga fusk på alltså? Nej, jag hade inga fusk på. Det tror jag inte på. Okej, den som vinner den här vinner allt. Ska vi köra så istället? Den här rundan då. Jag fuskade lite i början så vi måste köra om. Men då ska jag styra den datorn för jag vann ju. Okej, fine. Okej. Ja. Okej, hur gör jag det här nu? Jag tajmar. Hur stänger jag av sen då? Nej, det kommer jag inte säga. Kör nu. Jättegrisad. Alltså du är nog den grisen. Där ska vi se. Okej, vänta. Så till när du börjar så jag kan tajma det här. Hur många sekunder har vi på oss? Du har gått i 15 sekunder redan. Det är slut. Det är slut. Det är nej, slut. Jag hade inte gjort någonting. Men slut. Okej, det är dags för mig att styra din dator nu. Men nice, du, jag vet inte ens vad du kommer göra. Du kommer ju fan göra något helt fakt. Antagligen kommer jag göra det. Men gör det redo. Jag är inne i din dator nu. Ja. Ska vi se, vi börjar med Chrome här tänker jag. Och så nej. Ingenting där. Ingenting exakt, där. Jävlar. Jag kollade inte ens på honom. Vi går in i här och så bara kollar vi Vegas Edits. Eller vänta lite nu. Vi skulle kunna ta bort allting som är här. Nej, det gör det inte. Det gör det inte. Nej. Du har 30 sekunder kvar. Noise. Nej, gå inte in mitt noise. Nej, vad gör du? Nej. Va? Nej, det där är min favorit noise. Du kan inte fucka upp det där. Nej. Varför kom inte mastern upp här? Ja, den är här borta. Ja, kan du hämta den? Tack. Nej. Du har 3, 2, 1. Okej, så det var det här du valde att göra på min dator. Yes. Ja, då är det runda 2 nu. Jag tar bort det i min dator här. Så. Oj, jag vinner över dig varje jävla dag. Ja, käften alltså, helt ärligt. Ska vi köra eller? Ja, är du inne i arenan ens? Nej. Nu är det. Så. Vad gör du? Har du guldäpplen på dig nu? Nej, det har jag inte. Ska vi köra? Jag är inne i ditt inventory. Jag ser ju att du har 50 guldäpplen på dig. Nej. Vad gjorde du med dem? Jag slängde dem på riktigt. Men nu har du ju lavabacket här. Okej, okay, så nu kör vi. Okej, Lerita, alltså det här är andra rundan. Om jag vinner nu så kommer jag, alltså jag kommer hämnas för att du mixade på min dator. Ja, är du redo då? Jag skulle bara radera Windows 32 alltså. Oh. Alltså ja, nu 3, 2, 1, kör! Vänta, jag är ju skadad. Så, 3, 2, 1, kör!
Okej, okay, han kommer här. Oj, du har ju käkat guldäpple! Du har ju käkat... Jag ser ju partiklarna, din jävla fuskare. Vad gör du? Du speedhackar ju! Nej, jag hoppade på trädet. Varför står du med bow? Alltså, det här är asgrisigt av dig. Fuck. Nej, jag missade det! Nej, det är sant, inte sant. Det är omöjligt! Du hade ju för fan... Du hade lite fuskat. Nej, jag har inte fusk. Jag äger det på PvP bara. Du har 62 guldäpplen i ditt inventory! Matte, du har något att förklara här. Okej, vi kör utan någon guldäpplen då. Okej. Den där gills inte ens alltså. Men du har ju redan käkat. Så, nu har jag ingenting. Nej, Matte, vet du vad? Jag dopar dig nu. Nej. Okej, men inga guldäpplen nu. Alltså, inga guldäpplen, inga guldäpplen. Okej, låt mig checka ditt inventory lite snabbt. Okej, bra. Det ser bra ut. Det ser bra ut. Mm. Jag klarar det här från mitt inventory nu. Du inte vet att det ligger en kista som jag Nej, nej. Jag vet. Okej, 3, 2, 1, bam. Grey i kärribermittgus. Det är jag inte alls. Men varför skjuter du bow? Det är så... Sluta! Alltså allvarligt, jag pallar inte att du ska alltid göra bow. Men så, sluta, det är så jävla tråkigt. Men det är svintråkigt alltså, det är svintråkigt. Alltså, men sluta! Yes! Hur mycket HP hade du? 10. Du käkade ett guldäpple eller någonting. Nej, jag fick ju hur mycket mer hits på dig än vad du fick på mig. Åh, vad noob det är. Jag har ju fan inte någon armor, det kanske är därför. Den tog sönder precis innan jag dödade dig. Okej, ge mig mer armor. Okej, du hade inget cheat alltså. Bra. Nej. Då vet vi vem som är bäst när vi inte kör med cheats. Här har du samma armor som jag har. Vem vet vem du är bäst på att köra? Va? Vad snackar de nu? Jag har aldrig fuskat. Det har du visst. Alltså, jag har så mycket footage nu. Alltså, jag kommer ju läcka det här. Jag kommer lägga ut det här på Minecraft-forum nu. Söker du på Mattusson MSSG hack så kommer jag upp där. Vi kör nu. Det står 1-1. Okej. 1-1. Den som vinner det här kommer alltså få styra den andras dator. Ja, det stämmer. Okej. 3, 2, 1. Men sluta köra bow, alltså det är så jävla... Det handlar ju också om vem som är bäst med bow. Åh, jag vinner igen. Åh, ja! Nej, vi får köra om. Nej, det var något fel på min mus. Det var något fel på min mus. Varför sa inte du det när jag sa jag är uppe för studion? Så sa du, nej, det var jag inte. Ja, men, det var för att du valde väl att prodda lite, eller? Nu kör vi, vi kör! Ja! Yes! Ja! Betyder det att jag vinner dig? Var det på riktigt den där rundan eller vad? Ja. Ja, då. Men okej, vi kan säga att det står 2-2. Okej, ja, det kan vi säga. Den här, okej, den som vinner den här rundan. Det kan vi inte alls säga för att jag egentligen ska ju få styra. Nej. Ja, vi kör om då. Men du har ju satt på worst nu. Nej, jag har ingenting. Du har vadå? Nordus. Har du det? Har du på riktigt Nordus? Nej. Alltså det där är lite taskigt i så fall. Ja. Kör nu. 3, 2, 1. Okej, Nobit. Du får köra exakt hur du vill. Ägt. Oh jävlar vilken hit jag fick på den nu. Varför? Ja! Yes! Ja! Jag ska styra din dator, Matte? Egentligen skulle jag få styra den datorn. Matte, du är för mad. Du är butt hurt nu. Kör nu då. Oh my god. Jag har inget att dölja ändå. Ja, okej. Okay. Skicka din fucking kod nu. Fuck. Vad gör du? Nej! Matte! Vad gör du? Vad var det du gjorde? Vadå? Har jag stängt av nu? Du stängde av? Ja, för det hade gått en minut nu. Du är fortfarande inne! Hur gör man det? Hur stänger man av? Hur stänger man av? Alltså, jag är allvarlig. Nej, hallå. Hur stänger man av?
Så det är inga tax där. Nej, det... Sluta! Ja, vad ska du göra? Men kan jag få stänga av? Hur stänger man av allvarligt? Nej. Har det gått en minut nu eller? Det har gått 5 minuter. Oh my god. Du stängde ju av innan han gör någonting. Nej, likar du en bild förresten på Instagram? Ja. Du är så jävla grisig. Yes, där, yes. Det där yes. Du skulle inte förlorat, Matta, alltså helt ärligt. Det är sista rundan nu. Ja. Oj, jag kan ju för fan förstöra i Spanien. Ja, du är OP nu. TP Grey. Okej, vi kör nu den sista rundan. Ska vi ge 2 minuter då? Två minuter. Då kör vi 2 minuter då. Okej. Den som vinner den här rundan, sista rundan, tredje rundan, den som vinner den här kommer alltså få vara inne på den andra datorn i 2 minuter. Så det betyder mycket det här. 3, 2, 1, kör. Oj, jag lurade lite där. Kolla, nu får jag perfect bågeshots på dig. Vad gör du? Vad gör du, Matte? Jag ser vad du har i ditt inventory nu. Jag är inne i din invsi. Jag ser att du har 1 guldäpple. Och du käkar precis upp det, Matte. Jag såg att du gjorde det där. Jag såg vad du gjorde, Matte. Ja, Matte? Jag måste få ha 1 guld. Okej. 1 guldäpple var. Okej, vi börjar. 3, 2, 1. Okej, jag förstår vad du menar. Jag var uppe för studio. Nej, det gjorde du inte alls. Oh, jag lägger ut dig. Jag lägger för fan ut dig. Oh, en till eld där. Ja. Yes. Första rundan. Jag har fullt HP. Va? Ja, jag käkar mitt guldäpple. Oh, yes. Det betyder att det står 1-0 till mig den här rundan. Du har ingen hjälm heller. Nej, konstigt. Nej, rätt åt dig. Du fuskade fan. Att du försökt att fuska. Ja, försökte du träffa mig med den här. Det där var fan patetiskt alltså. Sluta? Men alltså, allvarligt sluta nu. Du är så jävla noob. Det här är så här noobs. 5-6. Men sluta! Oho! Du försöker ju dodga dem. Ja, jag dodgar ju dem. Nej, det gör du inte alls. Kolla nu, vänta. Kom igen. Fuck. Fuck är du någonstans? Va? Var är du? Jag dog. Va? Ja. Ja. Va? Ja. Gjorde du bryt dig? Ja. Jag dog. Va? Nej! Yes! Nej, eller riktigt, jag dog. Du vann den rundan. Jag tänker inte fuska. Ja. Ja, jag dog och sen så respawnade jag och tepade till dig och dödade dig. Jag är ärlig, i skillnad från dig. Men nej, dog du på riktigt? Ja, alltså jag gjorde det. Jag brann. Men då betyder det att jag får... Nej, det är så 1-1 alltså. Va? Ja, 1-1 står den här rundan. 3, 2, 1. Åh, det där är så jävla... Det där är så... Sluta! Oj, du är eldad! Yes! Matte, du vet vad det här betyder. Skicka din kod. Vad fan ska jag göra nu då? Jag ska bara checka lite. Okej, så du har varit inne på det här alltså, Matte. Retard. Du har varit inne på Wizard Hack. Nu hör jag mig själv så jag kan inte prata. Sluta! Vad gör du? Yes. Nej! Nej! Sluta!
sluta. Det där, alltså så här, det där var grisigt att du skrev det här. Så här, men det blir ännu värre nu för att det bara blev hej. Tänk så här, Ben Mittkus ser en DM från Mattes Mörs som bara är hej. Nej, jag har skrivit grejer innan och sen skriver du hej. Så jävla nice. Oh. Så, som att du vill prata med honom nu så bara hej, vad gör du? Så jävlar. Hey, alltså, tänk om man svarar tillbaka bara, tja, vad gör du? Och så ska jag börja snacka någonting så här. Och så ser man. Och så ser han. Alltså. Ja, Matte, vi vet i alla fall vem som är bästa Minecraft-spelare nu i alla fall, eller hur? Han har svarat. Nej. Nej. Nej, han har inte svarat. Vad skrev han? När han står bara visat. Nej. Skriver han ingenting? Alltså, jag lägger på.